Hej! Idag är vi i Göteborg och vi är på First Hotel Gallery. Och vet du vad? Du kan mer än vad du tror. Mannen som vi har ikväll här som gäst är Mikael Söderman. Som är författare, som är föreläsare och inspiratör. Yes! Du kan mer än vad du tror. Vad innebär det? Det innebär att alla människor har förmågan att verkligen kunna mer än vad man tror. Och vi har ju en enorm förmåga att sätta upp mycket gränser själva för vad vi tror är möjligt att nå. Och då försöker jag att vara en liten, kan man säga, brygga mellan mig själv och andra människor. Att få dem att förstå vilken kapacitet och potential de faktiskt besitter. Så de här gränserna, var kommer de ifrån? Jag menar, det kommer ju gränser från hela, allt från våran uppväxt och hela samhället. Jag ska inte säga att det är typiskt svenskt, men det är ju väldigt lätt när man läser liksom tidningar, radio och tv. Det handlar ju väldigt mycket om vad som inte fungerar och brister och elände och negativt. Och det är klart att det formar ju oss. Men sen så är det ju så att vi har en personlighet som är unik. Men vi har också en psykosocial miljö, en uppväxt som gör att beroende på vad vi har varit med om där. Där händer det väldigt mycket som givetvis präglar och formar oss. Och din egen uppväxt, Mikael, hur var den? Tuff. Okay. Otroligt jobbig. Men jag hade ändå i det jobbiga turen att få en person som verkligen har betytt oerhört mycket för mig. Och det är ju min farmor. Min farmor och farfar tog hand om mig när jag var 11 månader. Och så har jag vuxit upp med dem, kan man säga, i alla fall halva mitt liv då. Mm. Och min farmor fanns alltid där som min mentala tränare och mitt stora stöd. Och sa jämt att du kan mer än du tror. Okay. Så att egentligen räcker det med att man har åtminstone en person som är där och stöttar den. För det är inte alltid så enkelt. Hur har det varit med relationer till kvinnor för din del, Mikael? Den har varit helt fantastisk. Nej, men allvarligt talat så är det ju så att jag är ju gift idag med min fru Monica. Och jag har ju varit gift tidigare, jag har varit förlovad tidigare. Så att jag brukar stå på scen ibland och säga att ja, så har jag 7 barn. Och då är det ju en del som applåderar och andra liksom undrar med hur många och så här va. Så jag har 4 egna barn med 2 kvinnor, 3 med min första fru, 1 med i mitt andra förhållande. Och så har min Monica 3. Så jag har alltså 7 totalt, eller vi har det. Från 3 olika stammar, kan man säga. Okej, då hövdingen. Ja, det kan man säga. Och där har man en jätteviktig roll. Så min resa har varit att verkligen försöka stärka mig själv först. Och hitta liksom harmonin och balansen i mig själv för att kunna vara en bra ledare, en bra pappa. Hur tar du hand om dig här och nu? Ja, det gör jag genom träning bland annat. Jag är väldigt duktig på att skapa faktiskt egen tid. Jag älskar spa. Mm-hmm. Så att jag försöker att hitta de här utrymmena för jag tror att det är väldigt viktigt. Och givetvis min familj och alla mina underbara barn och sådär. Så att jag får väldigt mycket kraft och energi från olika saker då, som jag tror är viktigt för var och en. Så hur vill du bidra till ett hälsosammare Europa? Ett hälsosammare Europa, att göra människor mer medvetna om vad som är viktigt i livet för att må och fungera så optimalt som möjligt. Och givetvis där kommer jag in med egen erfarenhet och jag tror att jag har förmågan att kunna inspirera och påverka människor i en positiv riktning. Och vi alla behöver ju ha människor som påverkar oss för att kunna liksom ha det där lilla modet att ja, nu ska jag bestämma mig. Nu gör jag det bara. Som allting är möjligt och du har alla resurser i världen. Vad ser vi dig om 5 år, Mikael? Om 5 år, då ser ni mig fortfarande på scenen i Göteborg, Malmö, Stockholm, och jag föreläser även utomlands då, eftersom jag pratade engelska obehindrat efter jag har bott några år i USA. Och jag vill fortsätta med detta. Jag brinner för att inspirera
människor och tända människor och se deras ögon glittra. Mm. Så att jag kommer fortsätta med detta och fortsätta att skriva böcker. Okej. Okay. Så när får vi se din nästa bok? Den kommer nu till hösten på bokmässan. Okej. Okay. Ja, men då kommer jag möta dig där. Ja, men du kommer få ett gratis ex. Åh, vad härligt.